On te le regarde. C'est top. Säg något till Dennis. Ja, vad ska man säga till Dennis? Gud vad duktig han är att spela sån här musik. Och ordna en sån här fest för oss. Eller med oss framförallt. Så man är jävligt tacksam att han finns. Djupt. Ja, men det är sanning. Jävlar vad tur vi har. Ja, det är typ det jag har att säga. Ska du filma någon annan? Oh, nej. Nej, nu håller vi styra. Ja, filma på. Det var ju så på den där arbetsmiljön på... Sena sig! En hälsning till Dennis. Drick mer Dennis. Det behövs. Så du glömmer bort vad du ska göra sen. Jag tror du behöver det. Har du nu din mat klar? Du glömmer bort det. Du är full nu, det är bra. Så har ni. Oj. Småtorkarna är upp och dansar. Ta lite till vänster och till... Småtorkarna. Ingen dans där inte. En... Det är perfekt. Så kopin. Tjölölö! Tjena! Gå på marken borta! Turkarna, kom igen! Röj lite! Med små turkar. Ja, vilken fegis där! Röj! Ja, jag står ju. Jävlar! Var det han med håret då? Var det han med håret? Vad är det? Var det han? Han andra? Jag vet inte. Var är borta?